Sonja!
Vilken härlig morgon, älskling. Eller hur? Sötnos.
Fan! Ja, 72-17. Va? En död på Tennisvägen. Ja, det är uppfattat. Jag är strax där. Husinnehavaren Monica Lundin fann den döde i sittande ställning i badet när hon vid 14-tiden kom hem från arbetet. Den döde är hennes älskare sedan flera år, affärsmannen Walter Petrus. Förövaren måste ha tagit sig in genom en olåst sidodörr i garaget. Punkt. Gärningen har utförts med ett kraftigt längre föremål. Du skulle inte kunna göra det här någon annanstans, där ute eller där. Garaget stod öppet. Där inne finns ett gammalt piano, en hylla med trädgårdsredskap, en del verktyg. Benny, kan du komma hit ett tag? Under häcken intill garaget finns en torkad ljus massa, stor som en sopptallrik. Jag hörde det precis. Han var här i morse. Jag såg det nog. Vilken han? Vår kära granne förstås. Han som bor 2 hus längre bort. Han kom hit med någonting i handen i morse. Efter det att hon hade gått. Vad hade han i handen? Det vet jag inte riktigt. Kan jag inte svara på. Men han har haft ihop det med den där. Tjena grabbar. Vad gör ni här? Skackar Remlöst fallet? Ja, det är just därför vi är här. Glöm inte bort att kolla här också. Ni får inte sno grabbens medalj. Vem är han? Fan. Walter Olav Petrus, 60 år, gift, 2 söner. Mediakonsult, kompanjon inom musikförlag. Atlantseglare. Sponsrar olika hockeyklubbar och vän med makthavare står det här. Politiker, riksdagsmän, tillhör kändisklubben. Ja, det hjälpte ju inte den här gången. I alla fall någon som har blivit lite puttad. Han är ju ihjälhackad, rent raseri. Är det gott? Ja, jordgubbssylt är fin. Vad har din med att göra? Vad sysslar du med egentligen? Jag försöker klara upp ett mord. Ja, visst var jag där i morse. Men inte inne i huset. Då hade det varit jag som hade legat mördad där inne. Ni hade ju själv ett förhållande med henne. Varför ljuger ni om det? Hörru, jag ljuger inte alls. Det är för fan evigheter sedan. Vem är det egentligen som leder den här undersökningen? För tillfället är det jag. Kan jag få se på den här saxen? Det verkar som om någon inrättar så här. Kuddar, vatten, smörgåspapper, ost, skinkpålägg. Så har vi här borta då. Här har han uppenbart bara kunnat gå och välja. Ja, ett sånt här område håller man nog fan ögonen på. Därför tar man sig hit nattetid. Ett rånmord. Nej, det saknas ingenting i huset påstås. Det är ett trevligt ställe det här. Var och en sköter sitt och alla har koll på alla. Bon voyage.
Okej, jag har redan hittat 3 vittnen här. Jag har sett en man i 40-årsåldern, medellängd, mörka kläder, kort tovigt mörkt hår. Han har släpat runt på någon vit långsmal kartong. Sen har han observerats 2 kvarter längre ner i någon pickup. Det finns registreringsnummer och allting här. Det är bara skonummer som fattas. Har du skaffat fram namnet på ägaren? Och vad då till bilen eller skorna? Jag kommer fan inte följa med! Polis! Akta dig för fan! Jag ska anmäla dig för JO! Din jävla spoling! Vem fan är det här? Nu lugnar vi oss här. Nu lugnar vi oss. Vad är det här för jävla... Du ska inte skälla på den här grabben. Han ska springa Stockholm Marathon imorgon. Du, iväg och träna med dig. Jag ska inte träna. Iväg och träna. Jävla marra. Men lyssna nu. Gå hem och kratta nu. Ja, det är bra. Tack. Bo Henrik Hellström, trädgårdsmästare från Bromma. Kanon. Vem är ni? Förlåt mig. Jag heter Martin Bäck. Ja, det var öppet. Jag leder den här utredningen. Bra. Har ni någon idé om vem som kan ha slagit ihjäl honom? Jag kan inte ens fatta att det här har hänt. Walter måste ha överraskat någon. En inbrottstjuv kanske. Vilka visste att han var här? Ingen. Hans fru? Hon har accepterat vårt förhållande i 12 år. Utan några som helst problem. Walter och hon hade en överenskommelse. Och vi träffades mycket diskret och i regel här. Jag arbetade för honom en tid. Det var länge sedan, evigheter sedan. Det är grunden för vår bekantskap. Det var väl det ni ville fråga om? Ja, ungefär. Ni sa att ni arbetade för honom. Som vad då? Ett par filmer han producerade. Är ni skådespelare? Nej. Sömmerska. Kostym. Vill han inte skiljas? Nej. Och ni? Absolut inte. Det här huset, var det han som köpte det åt er? Nej. Men han ville skriva över det på mig. Nästa år. Nästa år? Är ni förmånstagare när det gäller arvet? Nej, det är jag inte. Och nu tvingas jag flytta härifrån. Hur var ni i morse? Som vanligt. Han går upp efter mig. Tar ett bad. Och jag tar cykeln till jobbet. Så han levde när ni lämnade huset? När jag gick? Mm. Ja, visst. Vad tänker ni på? Var ni kär i honom? Vi höll fast vid varandra. Ja, mördaren har tydligen smugit sig hit på natten. Och så gömt sig någonstans i mörkret. Och väntat på att ni skulle försvinna med cykeln. Det är en hemsk tanke. Mm. Han smög sig hit och satt och tryckte i många timmar. Men när han gick härifrån så verkar inte som han var rädd att någon skulle se honom. Säger er namnet Hellström någonting? Bo Henrik Hellström. Hellström? Mm. Walters trädgårdsmästare? Var han här ofta? Åh nej, aldrig. Det var bara en gång. Walter glömde bort min födelsedag och istället för blommor och skickade han Hellström. Han skulle plantera precis som jag ville ha det. När var det? Ja, det är 10 år sedan. 10 år sedan? Det var någon som såg honom här i kvarteren i morse. Ja, han kom härifrån i sin bil. Hellström. Omöjligt. Jag
skulle han här att göra? Mörda någon till exempel. Hallå! Hellström! Akta på det. Men ta det lugnt nu, Hulken. Vi ligger inte i krig här. Jag skulle bara kolla om du var med. Fågeln är utflugad. Jag vill få slå en signal till våra kära kollegor och ta reda på vad som har hänt här. Här har du pangat som är rediga doningar. Men varför blev inte Walter Petrus skjuten? Det är uppenbart att den här Hellström låg i träning för att skjuta. Ja, han verkar ha en ordentlig kanon dessutom. Winchester, rena vilda västern. Stridskukan använder den där kalibern på allting som är större än en hund. Har du morsat på släkten på väggen här? Bryr dig inte om vad han säger. Ypsilon, maraton, vad fan har man hört det någonstans? Det är på radion, ja. Den här... got to run in the marathon of tack, life. det räcker. Vi har inte en huvudvärkstablett. Det är skicklig lansering. Imorgon den här Sippan ska springa maraton. Det är reklam där. Hoppas de springer bättre än jag sjunger. Ska Hellström allt det här? Då ska vi starta fanclub kanske. Kan du gå med? Det vore nästan roligt. Vad är det där för något? Massa siffror. Hallå?
Kan ni komma hit? Det här är fruns rum. Det ser ut som man verkligen brydde sig om henne. Det verkar som tiden har stått stilla här. Vad var det som hände? Hon förblödde. Så. Ja. Är inte det ena så är det andra, sa flickan. Och rena fakirtricket. Hon begravdes för 2 veckor sedan. Hon var sjuk. Psykiskt sjuk. Ja, det var inte självmord. Och ingenting tyder på att någon annan var inblandad. En olyckshändelse. Enligt rapporten. Hellström, Bo Henrik, 550710, Jönköping. Skriven i Stockholm sedan 790701. Gift, inga barn. Hänger med? Ja. Inte tidigare straffad. Personnummer är 550710 3532. Senast observerad på Tennisvägen 4/6 vid cirka klockan 8:00. Varning. Troligen beväpnad med 6,5 mm repetergevär. Ja, hälsa firman och tacka. Och vem är ni? Var är Bäck? Vi har uttryckligen bett att få tala med er överordnad. Tandläkare kan ni möjligen välja själv, herr advokat, men inte utredare, inte än så länge. God dag, Martin Bäck heter jag från polisen vid Lindinnan. Vi söker er svärson, Bo Henrik Hellström. Jag har ingen dotter längre. Alltså har jag ingen svärson heller. Naturligtvis kände jag till hans väninna, men jag känner henne inte. Vi var gifta i 25 år och vi har 2 underbara söner. Vi var lyckliga på vårt vis. Men det är någonting som ni säkert inte förstår. Era söner bor utomlands? I Zürich. När var de hemma senast? I julas. Hur var deras förhållande till fadern? Det byggde på ömsesidig respekt. Inga större konflikter? Min man besatte den sällsynta gåvan att lösa större konflikter snabbare än de kunde dyka upp. Plötsligt så hade han bara den här omfattande rörelsen. Fråga mig inte hur. I alla fall så var han inte mogen nog för det. Se bara på plantskolan idag vad han har gjort med den. Vem tror ni kan ha mördat din man? Ingen som kände honom. Bara en dåre skulle kunna göra någonting så avskyvärt. Och det är outhärdligt att han fortfarande är på fri fot. Min man förtjänade inte ett sånt slut. I vilket förhållande stod er man till Bo Henrik Hellström? Hellström? Det är ju 10 år tillbaka, om inte mer. Han är starkt misstänkt för dådet. Dumheter! Att det säger jag er bara att Hellström det är en stackars olycka, men någon mördare det är han inte. Dessutom så var hans och min makes relationer helt i sin ordning. Herregud. Jag anställde ju honom direkt efter lärlingstiden. Han och hans Sonja fick bo i trädgårdshuset. En väldigt söt flicka. Men hon har varit mycket sjuk. Det har varit ett elände. Fast i grund och botten så var det en trevlig pojke. Han var ju också mån om henne. Alla år efteråt. Alla år efter vad då? Sen har jag slagit henne gul och blå. Händer det ofta? Jag kunde knappt känna igen min egen lilla flicka. Är det viktigt hur ofta sånt inträffar? En enda gång tillräckligt. När hände det? För 10 år sedan. 10 år sedan?
Men varför lämnar hon honom inte? Ja, det har jag också undrat. Alla dessa år. Undrar hon om inte har berättat bara halva sanningen för mig. Sonja Hellström är död. Sonja Hellström. Varför har vi inte fått reda på det? Vad kan Hellström ha haft emot er man? Ingenting. Ingenting alls. Efter 10 år Hellström. Herregud, ni misstar er. Ja, hur som helst så går han just nu runt på stan med ett laddat jaktgevär. Så jag skulle inte sova med dörren olåst om jag var ni. Hellström. Han hade slitit själen i kroppen på henne. Jag måste gå. Tack så mycket för hjälpen. Så vilket kom först? Var det låten maraton eller var det tanken att springa loppet imorgon? Jag tror egentligen inte att det spelar någon roll, för loppet betyder allt. Du växte upp i Växjö. Kan man växa i Växjö? Men ditt riktiga namn är Hans Schäffer. Från Hans Schäffer till Ypsilon. Ja, mitt herrskap, nu tar vi 2 minuters paus. Vad är det om Colombo? Ett namn. Bo Henrik Hellström, säg det då. Vad ska det här betyda? Vem är ni? Vi behöver inga poliser här. Hur fan vet du det? 2 minuter. Bo Henrik Hellström. Hellström. Aldrig hört. Han samlar på dig. Foton och grejer. Utmärkt, ett äkta fan. Kan jag alltid hoppas. Tänker du springa i dem där? Då kommer du inte långt. Ypsilon. Varför det? Varför inte? Hans Schäffer låter väl häftigt. Från Växjö. Ja, absolut. Varsågod. Självklart. Ni igen? Förlåt mig. Nej, bara bra att ni är här. Jag kunde inte sova hemma. Jag har en liten soffa här. Vi har problem med Hellström. Han har gått under jorden. Ja, som jag sa, jag känner honom knappt. Han anlade min trädgård den där gången. Sen dess har jag inte sett honom. Han lär ha misshandlat sin fru. Känner ni till någonting om det? Nej. Ja, då ska jag inte störa. Nej, snälla. Vänta. Det är skönt att få tala med någon. Det var en fin ateljé det här. Är det Petrus som har hjälpt dig till den också? Menar ni finansiellt? Walter var allt annat än frikostig. Jag menar mig också. Ja, som i huset. Nej, det skulle inte skrivas över på er för nästa år. Mm. Tycker ni om läder? Ja, det är väl inte riktigt mitt stuk som man säger. Säg inte det. Det finns modeller för alla åldrar. Ja, jag behöver all uppmuntran. Ge mig en halvtimme så syr jag en snygg väst. En annan gång kanske. Vad var det för slags affärer som Petrus pysslade med på den tiden? Som gjorde att han hade råd att ha trädgårdsmästare? På den tiden? Petrus har alltid så många järn i elden. Fastigheter, fritidshus i Portugal och så. Och diverse annat.
och filmproduktion. Ja, det sa ni ju. Det var så obetydligt. Det gav han upp ganska snabbt. Vad var det för slags filmproduktion? Det var bara... Pornografi? Ja. Men tror ni bara inte att jag var inblandad? Jag sydde bara några kostymer. Och Hellström? Hade han andra uppgifter än trädgården? Till exempel i de här filmerna? Jag vet inte. Nej. Det var bara en kort tid. Obetydligt. Ja, man undrade hur Hellström hade råd att finansiera den här plantskolan. Han var så ung, han var ju bara 26 år. Jag kände honom, som sagt, bara flyktigt. Han kanske fick pengar hemifrån. Nej, det fick han inte. Ursäkta, jag har inte bjudit er på något. Vill ni ha något att dricka? Nej, en annan gång. Jag måste gå nu. Om ni kommer på någonting så hör av er. Vi är beroende av alla upplysningar vi kan få. Vi vet nog inte så mycket som ni kanske tror. Tyvärr. Har det hänt något? Ingenting. Jag går upp där. Okej. Vad gör ni här? Vad smyger du omkring här för? Han där ute sa inte att du var. Nej, han sitter och pratar. Dessutom tyckte jag var onödigt att ha någon välkomstbelysning till en om Hellström skulle dyka upp. Aj, var du stark och kyltränad? Vad letar du efter? Jag ska få lite mer information om Walter Peters affärer. Kan du gissa vad han sysslar med förut för länge sedan? Film, pornografi. Hur fan vet du det? Monica Lundin berättade, hon sydde kostymerna. Det var så de började känna varandra. Kostymer? Behöver man kostym till porrfilm? Läder. Ja, det är bra. Smaken är som baken. Du, filmerna lär ha blivit förstörda för 10 år sedan. Helt och hållet. Av Peters själv dessutom. Det var väl inte så bra för karriären? Nej, det verkar inte så. Jag funderar på om Hellström kan ha haft någonting att göra med det hela. Det vore inte omöjligt. Vad är du här då? Gissa. Samma orsak. Just det. Vem är han? Vad skulle man göra om man var i hans ställe? Vad skulle du göra? Du har förlorat din fru, slagit ihjäl en snubbe. Du är beväpnad.
Man har visat din bild i tv. Du har ingenstans att ta vägen i den här stan. Vad skulle du göra? Du. Vakna! Va? Vad är det nu då? Vad är det med min fru? Jag försöker förstå den här Bo Henrik Hellström. Han misshandlar sin fru brutalt. Men det är länge sedan, 10 år sedan. Dess han tagit väl an om henne. Hur förklarar man sånt? Karn tycks i alla fall ha gjort ett outplånligt intryck på folk. Ja, så fort man nämner hans namn så snackar folk om att det var för 10 år sedan. Allting verkar ha hänt för 10 år sedan. Det ligger väl skräpa någonstans med kula i skallen. Så han har något annat i skallen. Därför har han inte tagit livet av sig. Ja, hur och vad och varför. Skitsamma, det ordnar sig. Vem är han? Hellström. Hade inte hans fru nyss dött? Nej, honom skulle ni ha sett. Han kapade av sig allt håret. Så han ser ut som en straffånge, rubb och stubb. När var han här senast? Här, ja. Igår. I förrgår och dagen dessförinnan. Nej. Har han sett till något? Ja, det är en bra fråga. Hej! Ja. Är allting bra eller? Allt är väl, hörru. Det är bra. Hej. Jag är lite sen. Ja, allting fel. Ledningscentralen, Ja. hallå? Ja, klart. Söder Mälarstrand, okej? Valhallavägen, okej. Lidingövägen. Hallå allihop. Poliskårens hopp. Tjena, Benny. Hallå, hej. Oj, ni är allt under kontroll här, ser jag. Sviker du gängen, va? Fan, jag har ju tränat hela året för det här nu. Glöm inte plåster. Benny, du har väl inte glömt att vräka i en massa spaghetti nu, va? Nej då, jag lovar. Du, tänkte bara på att inte springa för fort de första 5 kilometer. Men det var väldigt, det kanske är lika bra att ni kutar och så stannar jag här och håller koll istället. Va? Nej, men skulle du inte vara hemma och vila eller göra yoga eller käka havre? Va? Det är redan gjort. Jaha. Det ser ju trött ut. Nej. Något nytt om Hellström? Ja, nej. Ja, men du, nu skämmer du inte ut kåren. Nej. Ja. Benny, vi hittar den här hos Hellström. Säger de här talserierna där någonting? Ja, det här är löptiden. Vad fan är det? Löptiden? För maraton. Per kilometer. 1, 5, 10, 15, 20 och så beräknade genomsnittstider där. Men förbereder sig Hellström för maraton? Hellström, vad heter han? Bo Henrik. Bo Henrik, ja. Han finns inte anmäld där. Men vem skulle han då göra sig så mycket besvär för? Han har kanske någon bekant med i loppet. Någon släkting kanske. Han har inga släktingar. Någon kompis då. Eller också har han en idol bland favoriterna. Jag får se. Nej, 4,20. Det är ju inget proffs precis. Det är nog snarare en nybörjare. Nybörjare?
Hans L. Schäffer, kan vi prata vid? Hans Schäffer, jag heter Ypsilon om jag får be. Okej, nu har vi garvat färdigt för idag. Nu är det allvar. Låt mig vara i fred. Jag ska starta om 3 timmar. De här siffrorna, säger de dig någonting? 6 minuter 20, 31, 40, 4 timmar 6, 4 timmar 20. Ja, det kan vara mina siffror. Är det dina siffror? Ja, ungefär. Då avråder jag dig från att springa idag. He runs. Hela vår reklamkampanj bygger på det här. Vad menar ni? Att någonstans längs den här sträckan står det kanske någon och väntar på honom. Beväpnad med ett gevär som redan har fällt några älgar. Det är för snack. Alla gillar honom. Hans låt spelas överallt. Vem fan skulle vilja skjuta honom? Någon dåre? Som John Lennon? John Lennon? Mannen heter Hellström. Bo Henrik Hellström. Känner du honom? Hur så? Svara ja eller nej. För helvete, det där frågan är om igår, va? Han har samlat på sig upplysningar om dig. Inte bara löptider. Hur kan det komma sig? Ja, han är väl någon knäppskalle och... Du, vad menas med kanske står och väntar? Har du något konkret? Kom ihåg vad jag sa. Vi har 8 bevakningskameror ute och våra 3 mobila. Så om någon incident inträffar så kan vi dirigera dem till platsen direkt. Veronica här tar hand om eventuella helikopterinsatser och pressmurvlarna. För de lär väl dyka upp om det uppstår någonting. Martin. Det finns ett samband mellan Hellström och Petrus filmning. Och inte vilket samband som helst. Sonja Hellström är med. Det var som fan. 13 år yngre och utspökad i läder. Och Hans L. Schäffer. Precis. Alias Ypsilon. Blivande popstjärna. Sonja Hellström och Ypsilon. Men kan det vara ett motiv att döda? Ja, varför inte? Jag skulle säkert göra om det var min fru. 10 år efter. Gå hem och lägg dig. Jag ska sova. Och det här kan ju vara intressant för er som åskådare. Det vore ju roligt om vi kunde få en tillklunga som höll ihop ganska länge. Men det är också intressant om de rycker tidigt i början. Därför då är det också en stor sannolikhet för att redan bara få vänta. För helvete Gunvald, Ypsilon är kanske hälften så snabb som jag är. Överdriv inte nu. Jag kan dina siffror. Du springer ungefär i hans takt. Och varför skulle den här Hellström vilja skjuta honom? Det är så långsökt. Tjafsa inte nu. Håll ögonen öppna och se till att du inte åker dit själv. Så du vill verkligen sänka mig? Det här är mitt första maraton. Du, om du vill springa dina 42 kilometer så varsågod. Men först och främst har du ett jobb att sköta. Tackar. Lycka till.
Ingen kan få honom att avstå loppet. Han är i toppform. Säger vi maraton så menar vi maraton. Vad exakt menar ni med det? Inga fler frågor. Tack så du. Tack. Want you to stay open, away from the others. We want you in the picture as much as possible. All right? Good. Shout out. Vi ber löparna att ta det lugnt efter starten. Det brukar ta mellan 3,5 och 4 minuter till dess att hela startfältet har lämnat sidvägen. Första vänsterkontrollen är önskar er alla lycka till. Kibani från Tanzania. Många spända förväntningar. Ja, naturligtvis. Det här är ju loppet för de svenska maratonlöparna, framförallt loppet med stort L som man satsar på varje år. Det är svenskt mästerskap och det motiverar lite extra och sen vet man att det blir en folkfest. Och en folkfest är verkligen vad det handlar om. Närmare 270 000 åskådare rapporterades. Mina herrar, vilken strålande dag. Martin. Sen när blev du så sportintresserad? Du är ju ledig den här helgen. Vår personal är upptagen till sista man. Idag skulle man vara inbrottstjuv. Har du ätit? Nej. De serverar en härlig kokt torsk i kantinen. Mycket snäll mot magen. Är det inte mycket kvicksilver i den? Något nytt om Hellström? Nej. Ja. Vi får vara glada när den här dagen är över. Jag ska försöka skaffa fram en blombukett. De sa att jag skulle vänta här. Ja, det är meningen att det ska bli fint här. Jag är orolig. Varför det?
Ypsilon. Hellström kommer att mörda honom. De var packade och drogade. Eller både och. Så var det Walter, 2 från teamet och så den där chefen, den där Ypsilon. Och han var den värsta. De gjorde vad de ville med henne. Hela natten. Om och om igen. Värre och värre, bestialiskt. De etsade till och med en hund på henne. Och kameran var igång hela tiden, hela tiden. Hon? Sonja Hellström? När då? Var då? För 10 år sedan. I en lagerkällare. Där de där filmerna spelades in. Jag var inte där mer. Mitt arbete var redan gjort. Walter lär ha varit den första. Sen gick han sin väg. Jag fick höra av chauffören. Walter förnekade förstås. Jag trodde honom då. Och så tog han hand om det hela. Vad betyder det? Walter upplöste hela filmbolaget. Förstörde all film. Rensade. Hellström fick ett skadestånd. En stor summa pengar. Så Hellström spelade med? Han var alltså köpt? De kunde ju aldrig leva ett normalt liv. Hellström skulle döda honom. Jag vet det. Här har vi det. Kom igen. Kassetten kommer från en journalist. Hon har intervjuat en fotograf som tidigare jobbat för Walter Petrus. Ett helpackat filmteam har Sonja Hellström på sitt samvete. Och framförallt den springande popstjärnan. Det är exakt vad hon berättar också. Sa hon att det var 4 stycken också? En sitter på en alkoholistanstalt i Skåne. En död i en trafikolycka. Den 3:e Walter Petrus. Och så... Hellström planerar en avrättning. Det är med fan på att Hellström kommer skjuta det där popsnöret som en hund. Vi måste få tag i den där Ypsilons gorillor. Och få dem att förstå att vi tar över från och med nu. Men hur fan får vi tag på Hellström då? Maratonbanan är ju 42 kilometer lång. Jag måste få tag i Malmö. Du ringer till Lennart. Vänta här ett ögonblick. Jag kan inte bara utan vidare plocka den där Ypsilon ur loppet. Det finns inga rättsliga skäl för ett sånt ingripande. Ja, men han springer ju rakt in i sin egen död. Det är väl överspänt.
Har du jobbat för mycket? Jag vill ha klara besked. Har den här Hellström mördat Petrus eller inte? Allting tyder på det. Hela din teori är bara antagande. Han vill hämnas. Först Petrus i älskarinnans hus. Och nu nästa inför ögonen på en jättepublik. Den här mannen vill inte bara döda, han vill att det ska synas också. Om ett par timmar ser allt mycket ljusare ut. Upp med humöret nu. Man väntar mig på hedersläktaren. Hedersläktaren? Ja, ska du inte följa med? Nej, tack. Var inte bråttom? Det var bra att du kom. Kom igen då, vänner! Somna inte! Det här skämmer ju hela poliskåren. Är det Benny? Ja, vad har vi nu? De förmodade genomsnittstiderna fram till den 32 kilometern. Det är allt. Var placerar man så man ska kunna skjuta någon i lugn och ro? Antagligen på ett tak, men var? Helvete. 32 kilometer, var är det någonstans? Det är söder Mälarstrand. Högt, öppet. Raksträcka. Söder Mälarstrand. Söder Mälarstrand. Jag förekommer på något vis. Det går inte att stoppa den där jävla Ypsilon. De tänker driva igenom den här cirkeln för att tjäna så mycket pengar som möjligt. Så Hellström får vi knäppa den där råttan. Söder Mälarstrand. Vykortet. Mariaberget. Vi kör på det. Vi? Vilka vi? Vi tre på hela den sträckan. Ja, men det är väl bättre än ingen alls. Vi har en timme på oss. Kom då för fan. Jag söker Martin Bäck. Bäck? Det är tredje våningen till vänster. 309 eller 304. Jag vet det, men han är inte där mer. Han är kanske hemma. Fråga vakten. Har det hänt något? Ja, hade det inte varit för den där Ypsilon där så hade ju Benny varit mycket längre sedan. Det är han som vann det. Ja, det är från polisen. Har ni sett den här mannen? I huset eller här intill? Du kan gå in till mamma, grabben.
dansar, inga bojor hålla med. Segersippor små, börjar får slå sina fingrar på himlen blå. Att nu tiden går, eller återgå. Har du hittat något? Vi tar andra huset. Håll käft. Hej. Ni har inte sett något annorlunda än jag tänkt på här om det har smugit omkring mig här uppe. Okej, tack. Polisen upp och stå! Måste de ju vara här snart. Om Hellström hade tänkt skjuta härifrån så borde han ju vara här. Ja, det var det. Blommor. Blomsterbilen. Vadå blomsterbilen? Hellström ligger inte på något tak eller någon balkong. Helvete, det är ju rena hedersläktan. Det är klart att korgjäveln är i bilen. Det är självklart som den står. Benny, för helvete! Skacke, kom, Skacke! En buss, bil! Infart kommer Knutssonsgatan! Strax innan bryggeriet! Skacke! Kom!
Stackar! Fan, är du döv, din fan! Vad fan gör du här? Häström ligger uppe blodbilar! Jag måste fortsätta! Du stannar här och vaktar! Jag måste fortsätta, din jävel! Skacke! Ta det lugnt! Du är fast i din jävla helvete! Vad fan, det är han! Rosen! Varsvilla honom! Där! Var det som hände? Är han död? Nej, han är bara paj. Kramp, det är väl bara... Han har kört för hårt helt enkelt. Ja, gärningsmannen ligger under glassbilden. Tjena. Du, åk ner och spärr av korsningen där nere. Du får spärra av här uppe så ska jag se till att få bort folk här. Och så sätt lite fart! Läkare! Få bort han från banan! Bort med han från banan! Kom igen, sätt fart. Kom igen, kom igen. Du, hörde inte du vad jag sa? Kom igen. Flytta på henne! Timmermansgatan Ja, koncentrera alla runt där. Ja, ledningscentralen. Är det någon jävel som har sett Malm? Nummer 42.
Kriminalpolis Benny Schacke. Han är på väg i området nu, i svarta vittnen. Det ser vi honom. Kriminalpolis Benny Schacke med startnummer 4220. Förvård. Nu. Hellström, hör du mig? Jag heter Martin Bäck. Jag känner till din historia. Men den är slut nu. Lägg ifrån dig vapnet och kom ut. Hör du mig? Bilen är omringad av prickskyttar. Gör som jag säger. Hallå där, stanna, det är avspärrat. Jag måste tala med Martin Lugna Bäck. dig nu. Jag måste tala med Men Martin lugna Bäck. ner dig. Martin Bäck! Ni får inte döda honom. Ni får inte. Ner. Ni får inte döda honom. Ni får inte döda honom. Döda. Hellström, lägg ifrån dig vapnet och kom ut. Du gjorde upp räkningen med Walter Petrus, det räcker. Det här dödandet är meningslöst. Han är oskyldig. Han har inte gjort det. Han är oskyldig. Hellström, vi måste få ett slut på den här historien. Tillsammans. Men du måste ta första steget. Lägg ifrån dig vapnet och kom ut. Så kan vi tala med varandra sen. Om allting. Vi börjar med det som hände för 10 år sedan.